Ja, nu står jag här vid en dammöppning. Och ja, ni hör ju, folk är laddade som satan. Nu är det dags här, nu ska de slå upp dammportarna. Nu kommer vattnet här. Oj, oj, oj. Det här är spännande. Ja. Jag springer över till andra sidan sen och ser hur det fylls på i själva floden. Där kommer andra också. Oj, oj, oj. Jag ser om det kommer mer vatten här kanske. Ser ni så det bubblar och så härligt det som man vill hoppa i. Ja, jag tror vi går runt här istället. Får vi se här om det... Hur det ser ut på andra sidan, där är ju inget vatten just nu, utan det är som en tom flodbädd bara. Sen ska vi springa runt och kolla, jag tror vi springer lite här. Ärligt talat, jag hade hoppats på lite mer. Men det är som det är. Det kommer säkert igång här snart. Nu är vi på andra sidan här. Och här står folket och väntar. Och här ser vi nu hur vattnet kommer och fyller upp. Det här är ju, ja, nu är det bara klister här. I vanliga fall så ser det går en flod här så att säga. Men inte nu, utan här kommer vattnet. Oj, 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 oj. Där borta så håller också och kikar. Det här, det var en upplevelse. Det var bland det bästa jag var med om faktiskt. Hej.